Jag har alltid skjutit med mig liten. Sen jag var liten och har faktiskt stora förebilder också. Bland annat, vem är din största förebild? Ja, när det gäller funktionsnedsättning så har jag varit på Glada Hudik-teater. Men när det gäller diabetes så är det Molly Sandén. Och dig givetvis. Vilken tur! Annars hade du inte varit med. Nej, jag skojar med. Det är faktiskt inget krav. Men jag tycker också att jag är bäst. Ja. Och du tycker att du är bäst. Jag tycker alla är bäst. Alla är bäst. Ja. Herregud vad ödmjukt. Jag är ju en diva om man jämför med dig. Nu. Ja. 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 Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga en kombinerad låt som heter Våga vara dig själv. Okej. Och du har idag pratat med mig flera gånger om ett ställe i Kalmar som betyder jättemycket för dig. Ja, Mediehuset Kalmar. Det är en daglig verksamhet som har startat sedan sommaren på 2016. Och idag finns vi på Facebook och vi har en egen hemsida och Instagram. Du, de ska vara glada och för dig. Och YouTube också. Bästa reklampelaren. Är ni redo? Ja! Varsågod.